Yes. Mål, det är sjukt svårt att säga någonting om vad det ska vara för några mål. Men jag har tänkt så att det ska inte vara mål som handlar om hur når vi mål inom företaget. Utan lite mer allmän filosofisk nivå. Kanske göra mål i livet. Privat eller personliga mål kanske man ska säga. Men det går att applicera på allting. Jag heter Mikael Frid. Jag har, och anledningen, ska jag säga, anledningen till att jag vill prata om mål, varför jag tycker det är så intressant, det är att jag tidigare har jobbat på inom lite större företag, försvarsindustrin, Saab, Telekom, på Ericsson. Och man kan väl säga att jag har haft en firma vid sidan om, jag har alltid liksom hållit på att pyssla med sidoprojekt, men inte känt mig liksom helt nöjd. Och man sitter och prata om sånt där på fikaraster. Man säger att det där borde man göra, det där borde man ta tag i. Det kan vara att man ska starta sitt eget företag, man ska börja träna eller man ska bygga sitt hus och vad som helst. Man har liksom drömmar. Och jag kallar det drömmar för att det är skillnad mot att ha ett mål som vi kommer att prata om sen. Liksom. Ni känner säkert igen det där, liksom, att det är saker man borde göra, men man kommer inte riktigt igång. Och det är det jag intresserar mig. Och det började intressera mig egentligen, det var för 3 år sedan ganska exakt, som jag stötte på en bloggpost egentligen. Jag kommer inte ihåg var det var någonstans. Men de presenterade en väldigt intressant idé. Och tanken var så här. Man sitter, man har mycket att göra. Man håller på jobbet. Man har barn som ska hämtas och lämnas, när man kommer hem så finns trädgården, det finns ett hus, det ska städas. Liksom det blir aldrig tid att göra det här som man känner att man borde ta tag i. Hur många har liksom till exempel sagt att de ska springa en mil, börja träna mer? Ja. Man väntar, man skjuter upp någonting, man tänker liksom, det kan jag göra, jag gör det sen, jag ska ta tag i det, men man får inte riktigt tid till det. Det den här artikeln presenterade då, det var ett ganska, en kraftfull metod som väckte någonting hos mig. Och det var så här. Kan ni alla ihop tänka på någonting i mål? Någonting ni liksom känner att ni borde ta tag i? Det kan vara, säg vad som helst. Det skulle vara, vad har du för någonting? Jag ska göra klart mitt hus. Gör klart ditt hus, va? Lite långt projekt. Samma sak med mig. Jag har också lite så här, det är lite listor som borde komma på plats. Man borde fixa någonting. Ja. Någon som ska börja träna? Börja träna? Ja, exakt. Men man får inte riktigt tid. Då gör man så här. Låt säga att man har gjort en ändring. Man ser sig om 6 månader framåt i tiden. Vad hamnar den nu någonstans då? Augusti någonstans. Om vi är här borta. Den bra världen. Vi har gjort det här. Vi har börjat träna. Vi har fixat med huset. Vi har tagit tag i det där vi borde göra. Hur känner man sig då? Du börjar träna. Hur är liksom konditionen är på topp? Man, liksom, man är sjukt fit. Man har jävla sexpack. Huset. Det är liksom det man går in där. Bara, oh, shit. När kompisarna kommer bara shit. Bara alla listor sitter på plats. Liksom. Coolt. Så är det hemma hos mig. Och liksom andra världen, liksom, vi skiter i det. Vi fortsätter som vi gör idag. Vi snackar på fikarasten om att vi borde göra. Liksom, och vi den här, men här borta finns det. Vi skiter i liksom. Vi gjorde aldrig den där coola appen som vi tänkte vi skulle göra. Vi köpte aldrig gymkortet. Vi kom inte riktigt igång med listorna. Liksom. Och det de föreslår i den här artikeln då, det var egentligen bara så pass enkelt att liksom Man tittar på kontrasten mellan de här två. Hur var det när jag kände mig så här bra, klockrent, bara visualiserat, den känslan. Mot att om jag skiter i att göra någonting, hur känner man sig då? Ska jag titta tillbaka igenom 6 månader när jag sitter i augusti och ha samma känsla? Liksom, jag borde träna, jag borde ta tag i listorna, jag borde köpa lite gymkortet. Men det händer inte liksom. Det man gör då, det är att man tänker så här, vad kan jag göra idag, en enda sak, idag, för att jag ska känna på den här positiva sidan? För att jag ska vara där,
om 6 månader. Vad gör jag idag? För det finns ingenting. Man kan inte göra någonting igår och inte imorgon. Det är bara idag man kan göra någonting. Det jag kände, och det blev liksom vändningspunkten för min del. Jag satt på jobbet då och läste den här. Vi kan säga på enkelt skull att det var på lunchen jag läste den här boken. För mig blev det helt uppenbart. Det första jag måste göra är att säga upp mig. Jag kan liksom inte driva ett eget företag. Jobba med mina egna projekt och jag ska ha 100% anställning. Liksom. Det upptar jag alltid. Så jag insåg direkt att jag måste ju säga upp mig. Det första jag gör. Så jag ringde min chef direkt och sa att hej, jag säger upp mig. Och hans naturliga fråga blir då, jaha, det kom lite som en surprise för honom. Vad ska du göra nu då? Ja, det vet jag inte riktigt, men jag är helt säker på att jag måste säga upp mig nu. Så jag gjorde det. På riktigt då? På riktigt. Ja. Och så vad sa du? Till och med analog ringde. Jag ringde för han satt på en annan ort. Jag satt i Linköping, han satt i Stockholm. Men det blev så tydligt för att jag visste att det enda jag kan göra för att komma dit jag vill. Liksom. Jag ville inte sitta de 6 månader och känna samma sak. Ja, jag måste säga upp mig. Min fru var då föräldraledig med ett andra barn. Och man har ju sjukt mycket cash när man är föräldraledig. Och jag var som liksom, ändå oförskämt välbetald ingenjör tyckte jag. Liksom, tjänade ganska mycket pengar på någon slags familjeförsörjare. Jag kom hem till min fru och så bara, hej! Jag frågade dig, hur är läget idag? Hur har du haft det? Så jag har haft det jättebra. Jag har sagt upp mig. Och då tänkte man liksom, kris. Men det hon sa, nej men det är ju jättebra. Och den reaktionen var faktiskt, det var lite oväntat. Det hade jag inte väntat mig, men det är ju liksom det man behöver. För hon hade säkert också känt att ja, men det är liksom, man vill någonting. Och det där är ju det som behövs. Liksom. Man behöver göra någonting för att det ska bli en ändring. Samtidigt så jag sa, okej, nu har man ju liksom inte det fetaste utgångsläget här när man inte får in några pengar. För det är trots allt liksom det. Det kommer in pengar i månaden, eller i slutet av månaden, så man kan betala av lite räkningar. Men samtidigt så är det, vi kommer ju aldrig ha så lite pengar som möjligt, eller som vi har nu. Liksom. Hon är föräldraledig, vi har 2 barn och vi håller på att renovera huset. Och jag säger upp mig. Någonstans känner jag så här, klarar jag det här nu 1 år, kanske till och med 2. Liksom. Det kommer ju inte finnas någonting som kommer stoppa mig sen. Liksom. Om vi bara överlever det. Liksom. Fixar liksom, käk och vi kan bo kvar. Det hade ju varit trevligt. Kanske inte behöver sälja bilarna och barnen kan format. Ärligt talat, det är ju ingenting som kommer stoppa en sån. Det blev hela vändningspunkten för min del. Efter det så blev jag målinriktad. Från att istället ha levt, vad ska man säga, lite mer reaktivt, eller vad man ska kalla det. Man reagerar på olika händelser, så försökte jag aktivt välja mina val hela tiden. Och det är egentligen det som jag vill att vi pratar om tillsammans idag. För med den här lilla storyn så det jag egentligen vill säga, vikten med det är hur viktigt det är att man committar sig till sitt mål. Att man förstår varför vill jag någonting. Vi pratade till exempel tidigare på frukosten här i morse om att för några år sedan tänkte jag så här, men jag vill springa. Jag vill springa halvmaraton, jag vill springa maraton, liksom. Jag vill springa snabbt. Och sen gjorde man det liksom, många gånger och liksom, man tränade för det där. Och, liksom, så tänkte jag efter, liksom, varför vill jag göra det? Det är inte så att jag har ambitioner på att vinna om ett SM. Liksom. Men sen insåg jag att det är inte alls för att jag vill springa snabbt. Det är för att jag vill, det var en ren fåfäng sak. Liksom. Jag vill inte få bukfett, man blir tjock. Jag tycker att det är snyggt att vara smal. Ja, men fan då, det är ju en helt annan träning man ska göra. Men man kanske fortsätter springa halvmaraton, man måste fundera på varför vill jag göra det här? Varför har jag ett visst mål med någonting jag gör? Det är intressant. Hur många har mål nedskrivna? Bra. Nedskrivna mål? Ja, delvis. Det är lysande. Det jag vill säga egentligen också är att man kanske ska ha ett mål långt bort för att göra dem enklare. Göra valen i vardagen enklare. Jag tycker att det finns en jättebra bild från den här Alice i Underlandet. Det är när Alice kommer fram till ett vägskäl och sen, det finns 2 vägar. Och så sitter en katt i ett träd och så frågar hon katten,
Men vilken väg ska jag gå? Och Katten frågar, vart är du på väg någonstans? Och Alice svarar, jag vet inte. Nej, men då spelar ingen roll vilken väg du tar. Och det är precis det som är grejen med mål. Liksom, att har man inget mål så vet man inte heller vilken väg man ska ta i olika skeden. Har man ett mål, ett tydligt mål, någonstans man ska, då blir nästan alla, många mål eller många vägval eller beslut man tar i livet, väldigt mycket lättare. Jätteviktigt. Du som har mål, hur sätter du dina mål? Jag läste en bok på The Secret för några år sedan. Ja. Och sen dess började jag fundera och jag låg bara sjuk. Och bestämde mig efter en diskussion med läkare att nu ska jag släppa det här, nu ska jag liksom sätta mina mål. Och sen dess gör jag en gång i kvartalet. Så gör jag kvartalsmål. Så jag sätter liksom så här vart jag vill någonstans, som är ganska fånig ibland. Men jag gör liksom, sätter ett kvartal, ett år, tre år, fem år. Och så bestämmer jag mig datum jag ska utvärdera det. Och så gör jag det med en kompis. Vi har liksom en middagsdejt där vi gör de sakerna. Sen har jag till och med gått ner till att jag sätter mig varje måndag och sätter upp fem mål för den här veckan. Så jag jobbar väldigt aktivt och jobbar väldigt mycket analogt. Jag tog faktiskt fram min bild här. Jag har i min walking closet så har jag satt upp en så kallad vision board som symboliserar vart jag vill någonstans just nu. Och det är roligt att den har jag hållit på med i 2,5 år. Och många bilder är kvar, för jag har inte nått dit. Jag har varit mycket ostrukturerad och jag skulle bli egen företagare och föreläsare och allting, men så kände jag att nej, jag måste faktiskt få en bättre kropp först och bli frisk. Liksom. Men så varje dag så väljer jag att skriva. Yeah. Så att jag väljer att varje morgon börja med att skriva ner under olika kategorier. Och jag skriver in det här, kan jag också digitalisera, men jag inte tycker om papper egentligen. Men just att sitta och skriva analogt tror jag funkar mycket bättre. Att sitta och klippa och klistra med papper och skapa dina mål. Och inte bara att jobba med datorer hela tiden och skriver digitalt, så blir det liksom inte på riktigt. Vi skriver ju bara på datorn. Och det är ju inte jag alltid liksom. Så jag fick lyfta bort de delarna och sitta liksom. Det är faktiskt de senaste 7-8 månaderna som jag ser effekten av mitt effektiva arbete med ungefär 3,5 år tid. Jag firar 3 år som frisk nu 25 maj från min nästa träning. Och en av de sakerna jag ville ha, det var stabil trygghet, och det, även fast det är mer och kanske inte 100% det jag vill göra långsiktigt, så trivs jag jättebra där och kommer vidare och får utveckla saker och ting liksom. Och det är tack vare att du har satt mål, ja, och jobbat aktivt med dem. Ja, det är liksom undermedvetet, man sitter och diskuterar, och så när, i och med att jag ser dem här varje gång jag hämtar kläder, så säger jag, det är dit jag vill, jag har bestämt mig där, så vissa dagar jag så, fan, varför bestämmer jag mig för det här saken? Tittar man på det och diskuterar, och i och med att jag har en vän som är ständigt aktiv, och han har varit aktiv, jag har känt varandra 14 år. Och vi umgås inte så ofta nu, för han håller på att separera, och han har sina studier, och han har flyttat ett annat hus och håller på. Men att vi bestämmer, där, en gång kvartalet så har vi en hel dag. Stänger av våra mobiler, vi har papperpennor, vi har tidningar, och bara så här, letar efter nya känslor, nya tankar, och bara sätter och diskuterar liksom, och säger, ja men varför? Varför ska du dit? Ge mig den konkreta anledningen. Och det kan vara så påtänkt att jag vill se om jag ser snygg ut för magrutter. Det var en av hans visioner. Och han har gått ner 24 kilo nu och har samma kropp tillbaka som han hade när han gjorde framförutsjägare i Europa. Det tog honom 1,5 år. Men han har liksom varenda val, den här gången vi har sett, han har bort alkoholen, varit bort kolhydraterna liksom. Extremt aktivt arbetande med mål. Men det är ju som sagt en gång kvartalet att göra aktivt, liksom. Ja. Hur jobbar du, Christian? Ja, precis. Lite likadant, skriva ner mål i en bok. Där handlar det om att vi i familjen tillsammans har satt upp, och framförallt egentligen de långsiktiga målen. Just det. Försöka hitta de långsiktiga målen. Så. Men det är precis påbörjat. Så jätteintressant att höra. Ja, men just det här med bilderna. Ja. Vi är precis i den fasen, liksom, klippa klistra bilder. Och jag hittade min gamla vision board som var 2 år gammal och upptäckte liksom att den bilden kan jag ta bort, den kan jag ta bort, den kan jag ta bort, den kan jag ta bort, för att jag hade gjort de sakerna. Jag hade inte åkt till New York. Sen åkte jag till New York, sen hade jag föreläst i New York. Det var en helt annan grej mot vad jag hade tänkt, men jag passade på att vara där en vecka. För jag hade en dröm att se Phantom of the Opera på Broadway, och det har jag gjort nu. Men jag kom inte på att jag bestämt mig att det skulle vara ett mål, för att jag upptäckte den där tavlan och bara, fan, jag hade ju som mål. Det är tufft. Ni som inte har skrivit ner några mål eller har några, hur resonerar ni?
Alldeles underlandet. För det kan ju också vara så kanske att man tänker att man har mål liksom vagt formulerade i huvudet, men att man inte har liksom aktivt skrivit ner dem. Eller är det att det är helt, ja men vi reagerar liksom på vad som händer? Det finns ju en fara med att inte skriva ner det, är att vi får inte en prioritering utan får ett mål, med mål som alla är här ute riktiga men inte riktiga att göra dem. Jag tänkte precis det du sa med hur många här har mål att träna. Och då är min hand på väg upp och säger att nej, det är inte tillräckligt viktigt att finnas min målvista nu. För det där är ju också jätteviktigt att man faktiskt aktivt väljer bort och säger att det där är inte ett mål just nu. För det är ett mål som man tror har som mål, det kan ju faktiskt bara bidra till en stress. Om man inte känner att varför är tillräckligt stort, då blir det ju bara en stress. Då är det att säga, nej det här är aktivt någonting som jag inte ska syssla med. Vad var du tänkt på? Jag har haft mål privat eller personligt innan mitt liv, men jag har aldrig skrivit ner dem. Och jag vet inte om det blir någon skillnad, egentligen skulle det vara lite roligt att testa det någon gång och faktiskt göra det riktigt. För att jag har upplevt många, jag har också haft en sjukdomsperiod och bestämde mig för vad jag skulle göra för att bli frisk till exempel. Jag har haft träningsmål som jag har uppnått och jag har haft också sådana här grejer, men jag har inte direkt, här är mina mål och så har jag gått och tittat på dem sedan det, utan på något vis så har jag en så pass, bevisligen i alla fall, i och med att jag har klarat så pass många mål, att jag liksom fungerar utan att ha dem nedskrivna. Och jag vet inte om det beror på mig som person eller om det är så att jag förbättrar ytterligare genom att faktiskt skriva ner det. Jag har alltid varit målmedveten, så att liksom mina föräldrar säger att hade jag bestämt mig för att jag skulle ha den röda cykeln eller den blåa, så hittade jag sätt att få den röda cykeln på genom att liksom lösa det på andra sätt. Liksom jag har inte jobbat så målmedvetet, men när jag bestämde mig och satte mig ner och skrev ner att jag skulle bli frisk och bestämde mig så okej. Så började jag in, när jag satt och började titta på det konkret och diskuterade med två vänner, så var det som att jag såg vilka beslutsvägar jag var tvungen att ta. Och det var jag tog ett av de svåraste besluten jag gjort som 24-åring. Och det var att, hej mamma och pappa, jag vill flytta hem. Och jag hade aldrig, då hade jag suttit i över ett halvår på nöjden, hur ska jag kunna bli frisk? Hur ska jag nå det här målet att känna att det här inte är ett problem i min vardag? Så det var när jag skrev ner det som jag kunde börja reflektera och se. Jag såg alla saker, det här funkar inte, det här funkar inte, det här funkar inte, det här funkar inte. Och då var det läkaren som sa det, men allt det här kan du få hjälpa dig hemma. För det är ofta tror det som man gör problem med, att man går och tänker på sitt mål och visualiserar det. Men man kan inte sätta det i en annan kontext och titta på det liksom utifrån och plocka isär med det och plocka ihop den här klubben. Men det är det jag menar, att jag liksom går inte och tänker på det. Det är när jag skapar mitt mål. Men det är bra, nu har jag skapat ett mål. Nu ska jag springa milen för 6 minuter. Och sen tar man. Det är inte så att nästa gång kanske nu. Alltså jag vet hur det kommer. Det är en helt annan drivkraft på dem där. Jag vet inte vad det är. Så där har jag känt också liksom, de delarna. Men när jag började sätta mig och göra de här delarna så fick jag liksom, framförallt kunde jag involvera min omgivning. Jag kunde be folk om hjälp. Jag kunde vara öppen och säga, hörni, nu är det så här. Det här är situationen. Jag vill hit. Antingen så hjälper ni mig eller inte. Men det tror man ofta gör fel när man vill komma någonstans i livet, är att man gör inte aktiva val om sin omgivning. Man vågar inte välja bort individer, situationer och jobb. Jag tror inte bara det handlar om att välja bort sitt jobb. Men det handlar inte om att skriva eller inte. För det du säger nu gör jag också, fast jag skriver inte. Och det är det jag menar. Det är det som är skillnaden som jag vill titta på hur man fungerar. Som kommentar, jag har jobbat också väldigt aktivt med att faktiskt skriva mina mål. Dels har jag skrivit en det finns väldigt många som har skrivit inom vad ska man säga, målfilosofi. Det finns Brian Tracy igen som har jättemånga bra böcker om det. Sen tidigt så finns det en som heter Napoleon Hill som är en av de första som började med framgångsforskning, eller vad man ska säga. Föddes i slutet på 1800-talet, levde fram till 1970. Typ de här Thinking, Grow Rich och många andra böcker. Och de menar på det också att det är viktigt att jobba och faktiskt skriva ner för att bearbeta. Alltså att man faktiskt ser sina mål. Att man kommer tillbaka till dem varje dag kanske. Skriva om dem, titta på prioriteringen. Är det verkligen vettigt det jag gör nu? Är det fortfarande ett mål? Eller har du åkt ner i prioriteringen eller har du åkt upp?
En annan sån sak, har ni, hur många har pratat om mål eller vad ska man säga, någon slags vision med? Det är faktiskt det, precis vad jag tänkte när vi pratade så, för jag och min man och liksom vår lilla familj, vi har en familjemotto, eller vision. Och det är någonting som vi har liksom tagit fram, detta är vi. Och eftersom vi har liksom bestämt det här gemensamt, eller tillsammans, så när det kommer saker som händer som man kanske inte har tänkt eller nu blir vi bjudna hit eller nu får vi frågan, ska vi göra detta och man ska skapa eller ta ett val tillsammans, så kanske man inte vet, ska jag gå dit eller dit, så kommer man tillbaka till själva funktionen, ja men okej, vi behöver inte oroa oss, vi går ditåt för liksom, vi kommer tillbaka till den vi är, och det är lite så att ha den typ, vi har inte skrivit när den, men ändå jag vet hur det skulle säga, vad det skulle vara. Det blir mer tangible, hur säger man? Absolut. Liksom, ja. Det är någonting som finns och man kan snabbt gå tillbaka till det. Jag tror det kan vara det som är skillnad med någonting som är skrivet. För ändå när vi tänker i huvudet så kan vi byta ut ett ord eller byta ut ett känsla beroende på hur vi känner på precis den sekunden. Och det är inte för när man känner sig stark som man behöver ett mål eller behöver ett behov. Det är för de sekunder där man har någonting som är oväntat eller när man känner sig osäker eller hittar. Man vet inte vart man ska. Och det är därför jag tycker det är bra att det är så tydligt som möjligt och blir det lättare till hands, tycker jag. Man brukar, en fördel med att skriva ner, som jag tänkte på, man brukar prata om att ett mål ska vara en liten smartregel. Det ska vara specifikt, det ska vara tydligt, det ska vara mätbart, det ska vara actionable. Så att man faktiskt kan ta handling. Det ska vara det ska vara realistiskt. Det måste faktiskt gå att genomföra. Det ska vara tangible. Alltså det ska vara... Vad sa du? Tidsbestämt. Tidsbestämt också, ja. Ja, det finns olika varianter. Ja. Men både tangible och tidsbestämt. Och det blir tydligare. Man faktiskt tvingar sig att skriva ner det. Jag tvingade faktiskt min fru att göra den övningen. För att få den visionen. Liksom, eller vad ska man säga? Att vi har en gemensam blick. Att man sätter sig ner och bara, liksom, det är en kul övning i sig, att man säger att om det inte finns några som helst begränsningar, inte pengar, inte tid, liksom, hur ser ditt liv ut om 5 år eller om 10 år? För det kan ju vara ganska vettigt om man är alltså, i en relation eller vad som helst, att om man lever ihop, att vad har du för planer, hur ser du på livet, hur skulle din drömsituation se ut om 10 år? Om inte jag vet, då kan ju liksom, mina val kommer inte hjälpa dig att gå dit där. Och om man då sätter sig ner och faktiskt skriver ner tillsammans, då har man ju faktiskt en chans att kunna hjälpas åt i den riktningen. Man kan ju prata utan att skriva. Absolut. Varför-frågan tycker jag är ganska viktig. För jag känner ibland att jag har svårt att sortera om vad det är som jag... När jag har sagt massa mål, jag har också så här visioner. Men vad är mina och vad är så här bilder jag har fått från medier och allting? Om det jag vill jag verkligen... Alltså hur vet man... Det vet jag inte. För att det är det jag känner ibland, att vissa av mina mål, det kanske inte är att jag hela vägen in. Nej, jag förstår. Jag ska bara nämna varför. När jag skriver ett mål så brukar jag brukar skriva liksom en rad eller en kort, ganska kort beskrivning om vad mitt mål är. Sen skriver jag 3 punkter om varför vill jag detta. Och så skriver jag 5 punkter som beskriver hur ska jag nå det här målet. Och de här, eller vad ska man säga, hur, de är ganska bra. För att de är väldigt konkreta. Men jag vet att gör jag de här 5 punkterna så kommer det leda i riktning mot mitt mål. De här varför, de kan vara väldigt bra för att behålla motivationen till ett mål. För ibland kan det vara så att man faktiskt tappar motivationen. Låt säga att det ska vara att man ska träna. Men just idag så är det lite, det är jobbigt, det är regnigt ute. Och det är. Men har man då att jag vet att jag känner mig bättre. Jag mår bättre om jag liksom har tappat i vikt eller vad det nu råkar vara. Jag har bättre kondition. Köpt dyra skor. Vad sa du? Och köpt dyra skor. Just det, de måste användas de dyra skorna, dessutom. Då är det faktiskt mycket lättare att hitta motivationen igen till varför man satte det här målet från början. Nu avgår jag någon. Vad var det mer jag tänkte på? Vi kan göra en jättekort övning som är
om alla tar 30 sekunder på sig och bara tänka ett stort mål som jag har, som jag skulle vilja genomföra. Det kan vara 6 månader, det kan vara 1 år. Det kan vara på en 10-årsplan. Bara ta 30 sekunder på er och liksom tänka efter lite. Vad skulle det sånt kunna ha? Det är korta, eller 30 sekunder. Är det någon som vill säga vad de hade på mål? Lite hemliga. Skaffa mitt eget hem. Vad sa du? Skaffa mitt eget hem. Skaffa ditt eget hem. Ja, jag har varit inneboende och använt för växter. Och ja. Jag har skaffat mig mitt hem. Ja. Någon annan som har någonting? Bygga ett lagom stort hus på en bergsklippa i norra Bohuslän som är precis vart han ligger. Ett lagom stort hus i norra Bohuslän. På en klippa. Ja. Någon annan? För er tid att kunna bestämma vad man gör med sin tid, alltså arbete, fritid eller både kunna bestämma det. Ja. Mm. Om man ser till alla hinder, om man bara tittar på alla hinder som varför håller inte du där idag redan? Ja, för att det är inte plan, kommunen har inte liksom sagt att man får bygga det. Ja, det finns ett faktiskt hinder. Men de har på att jobba på det, så det ska nog gå. Okej, det går att lösa. Varför? Jag bor i Stockholm. jag vet faktiskt att det finns folk som bor i egna hem, även i Stockholm. Ja, det är en stor orsak. Jag har inte handpenningen, jag har inte haft stabilt jobb. Nu har jag de båda, men nu har jag bara inte hittat hemmet. Ja, men det finns. Du hade också någonting. Du skulle fria arbetstid och så. Ja, jag vet inte. Det är bara att göra som du gör och ringa chefen kanske och börja på ny kula. Vad skulle kunna tänka sig så här, vad skulle du kunna göra liksom? Nej, men så här, för oss handlar det om att vi vill inte bo där så länge barnen är små. Kommer inte att vara kompisar runt omkring, så nu kan man liksom jobba på att lägga grunden för att det ska kunna göra så när man får tänka. Ja, det är långsiktigt som fan, det ska jag. Ja. Bra flyttare, Roman. Ja, vad är vågen? Anledningen att jag bad dig att göra detta, det är att jag tycker det är en ganska skön sätt att... Oavsett vilket mål man har, vad det än brukar vara, så tycker jag att det är ett ganska skönt sätt att se på. För att det finns alltid någonting. Det finns, om man skulle bara välja ut en enda sak som man skulle kunna göra, och göra den idag. Ja, men då kanske man kan göra den. Men man kan alltid jobba på någonting litet, hela tiden, i riktning mot sitt mål. Och om man bestämmer sig för att jag ska göra varje dag någonting som för mig riktning mot mitt mål. Om det är liksom, träning är alltid lätt för mig. Men det kan vara så att jag ska åtminstone göra ett par armhävningar morgon och kväll eller någonting. Det är lätt. Jag ska åtminstone göra tåhävningar när jag borstar tänderna. Men jag kan göra det varje dag, 2 gånger om dagen. Vad som helst. Det var någon annan som skrev, jag tycker det är så grymt bra liknelse. I vårt vardagsrum så är det ganska tydligt, vi har fönster på alla rummen så att man ser precis solen när den går upp liksom. Och så ser man liksom skuggan kommer in på den hela sidan. Och sätter man sig och tittar så här på skuggan där nere liksom. Så det går inte att se att det rör sig liksom. Men ändå så liksom i slutet av dagen så har den gått till hela andra sidan och hela rummet är täckt av skugga liksom. Och jag tycker det är så klockrent liksom, för att bara man har liksom en rörelse i samma riktning mot sitt mål. Någonting som jobbar hela tiden konstant. Så kommer man ju fram liksom. Man vet ju det. Men det kan också vara att säga att man ska börja träna. Man vet det, men jag tar en godis här. Men då vet man åtminstone att nu tar jag ett steg tillbaka. Då får jag jobba lite hårdare sen. Men man vet åtminstone att nu gör jag någonting som inte är i linje med mitt mål. Fler tankar? Ingenting är omöjligt. Vissa saker tar bara lite längre tid. Absolut. Det är ju en klassisk för det också, att det finns inga orealistiska mål liksom. Det finns bara orealistiska deadlines. Och man ska inte heller, gör man ett mål och sätter man deadline för det, så man måste också kunna omvärdera sina mål. För det kan ju vara så att det sker ändringar liksom, ens livssituation ändras. Man ska inte vara rädd för att revidera sina mål och kanske planen också för hur man gör det.
tror en jättestor grej är just att man inte vågar förändra sina mål efter tiden. Liksom. Ja. Jag har ett jättebra hem idag. Jag delar en lägenhet med tjejkompis. Det är jättebra, men jag fortfarande längtar liksom efter att ha någonting eget. Liksom. Men jag har andra saker jag verkligen känner att jag måste ha på plats för att kunna klara det. Och då är just att känna liksom de delarna. Liksom, för att jag, sen tror jag att man tänker på att jag väljer bort saker. När jag säger nej till fester och middagar och förklarar folk att nej, men jag kommer inte då och då för att jag undviker allt och jag har min träning i fokus, så väljer jag ju inte bort någonting. Jag gör ju ett aktivt val som jag vill. Men att vi matas ju överallt hela tiden om att man ska vara sina på social. Så jag tror ju att den här stressen som jag tror mycket av vi lever i också just med sociala medier, att vi ser ju inte folks jobb bakom. Och det är någonting jag upplevt nu när jag gjorde Celestra och fått åka runt och prata om det. Vad mina vänner som också har gjort live undrar hur de ser ju inte jobbet som jag har gjort runt omkring. De ser bara att jag får åka hit och dit och prata, jag har fått jobb tack vare det och ditt. Men de ser ju inte alla timmar jag jobbade 65 timmar räcker, för det postar inte jag på Facebook. Så man ser ju liksom inte slitet i jobbet idag. Och så är det, med mål är så här att för de flesta mål så vet alla vad man ska göra eller borde göra för att nå det. Men man har liksom inte committat sig till det. Man är inte beredd att betala priset som det kostar att komma till målet. För ofta vet alla vad det kostar. Vad man behöver betala för att komma dit. Men man måste vad ska man säga, bestämma sig för att betala priset det kostar. Dessutom, vi pratade här i morgonen också om att Anna Glimra som håller en hon här inne nu. Hon hade gjort en vad ska man säga, cirkeldiagram över sin tid. Och det kan vara ganska nyttig övning också. Liksom, att man tittar hur mycket sover jag på en månad. Hur mycket jobbar jag? Hur mycket umgås jag med mina barn? Liksom, där vill jag ju ta ut en viss tid. Och vad var det mer tar tid? Och så ser man, liksom, alla fyller upp liksom, alla timmar. Så är det ju. Det är ingen som man gör någonting. Man kanske ligger på soffan, men alla fyller ut sin tid. Då är det också, för det är precis det där med att man måste välja bort saker. För när man väljer till någonting, om man ska börja träna. Jag bestämmer för att jag ska börja springa 3 gånger i veckan. Ja, men då är det 3 timmar i veckan. Kanske till och med 6 timmar, för det ska åkas någonstans. Och så. Om inte det ska fallera redan när man sätter målet, då måste man också titta på sin tid och säga att var ska jag plocka de här? Jag måste välja bort någonting också i så fall, om jag inte kan göra sakerna på ett annat sätt. För man måste verkligen vara, och det hänger ihop lite med att det ska vara realistiskt, för annars har det fallerat redan när man satt det. Det är en liten men viktig detalj. Det är inte sämst att gå ner 25% för jobbet att betala om man vill genomföra någonting annat. Nej, men det kan vara, det är ju precis det här, man betalar priset. Man får ut, man får mindre betalt helt enkelt. Men kan man inte, jag tycker att det blir lite negativt tänkande, kan man inte se vinsten man får istället? Jo, absolut. Ja. Och så är det när man sätter sitt mål. Man ska ju skriva mål på många olika sätt. Men när man ser sig själv, det kan vara att man ska skriva din positiv mening i nutid, liksom, brukar man säga. Så att man inte säger att jag ska sluta röka. För liksom, då har man redan sagt att jag är rökare när man skriver det. Man säger att jag är en icke-rökare. Julen 2014. Och så skriver man varför man ska vara så. Samma sak, jag tjänar x kronor per månad, eller vad nu råkar vara, där. Jag kör runt i min nya röda Toyota-bil. Det är inte min dröm, men... ja. Kan man ha för många mål på en gång? För du sa det med liksom, pausa mål och så här. Liksom, finns det någon idealisk... Du har alltid en prioritering, klart. Man kan ha för mycket mål, liksom... På gång hela tiden, så att det inte blir att man jobbar lite spretigt. Jag tror att man kan inte ha för många mål, tror jag inte. Men däremot så kanske det blir realistiskt att ha ett visst antal. Man kanske har 5 större mål. Man kan också se det som mål på... jag tycker om att jobba med alltså kortsiktiga mål, mål för morgondagen. Och då, jag började... Först med att skriva alltid 10 mål som jag skulle göra dagen efter. För att få en struktur att bli effektivare i mitt arbete. Och det handlade ganska mycket om mitt arbete, men även privata mål.
då tyckte jag att 10 var bra, men det blev ganska kämpigt att faktiskt skriva, för då ska man också, då måste man också prioritera dem och skriva dem i en sekvens som man ska göra dem. Och då, den tekniken jag har använt då, det är att jag skriver ner dem i prioritetsordning. Sen är det så att man får inte gå vidare för man har bockat av första. Och så jobbar man så. Så när man kommer till kontor, för min del är det så att när jag kommer till kontor så har jag brukar alltid sätta 3 små, väldigt små. Det kan vara 2 minuter, en kvart, någonting litet. Sätter jag alltid först. Jag ska svara på ett mejl, jag har någonting att bokföra, jag ska betala en räkning. Liksom så att man bockar av någonting jävligt snabbt. Man får lite flow direkt. Sen sätter man en lite tyngre som man behöver göra. Och sen belönar man sig själv. Sen får man dricka en kopp kaffe och kolla Twitterflödet. Men jag får inte göra någonting annat innan jag har bockat av dem där. Och sen fortsätter man så. Du jobbar inte med något annat att göra system eller tänk? Jo, absolut. Ja. Men den är helt ostrukturerad, ja. Att göra listan. För jag är ju så här, jag jobbar ju enligt idémetoden. Så jag har ju mina area focus som jag har skrivit. Och då har jag valt, liksom, jag valt karriären, privat och mitt nuvarande jobb. Och sen inom dem så har jag olika titlar som jag har. Och jag försöker hela tiden, när jag skriver dagsmålen, så är det en känsla. Vad vill jag känna idag? Vad vill jag uppleva idag? För att just att skriva, liksom, för mig funkar inte att skriva sådana prioriteringsordningar. Det kan hända saker, vi kan få en driftstörning. Jag kan få ett samtal om jag behöver åka och göra någonting totalt annat. Och då har jag, för mig funkar bättre att just säga, ja men jag vill ha känslan ikväll att jag är utvilad efter träningen. Det kan vara ett mål för dagen. Men då vet jag att det är den känslan jag vill uppnå. Känna den under dagen, det behöver inte vara exakt på kvällen. Det kan vara att jag upplever den över lunch, men då på kvällen så vet jag att jag nådde det här. Liksom. Och få bort de sakerna, för det praktiska kan ju vara, i och med att jag jobbar i en organisation, så kan det mina att göra det påverkat de andra hela tiden. Hade varit egen så hade jag nog gjort mer sådär faktiskt. Ja, 2 små kommentarer egentligen. Jag försöker att helt undvika någonting som har med en känsla att göra. Utan jag vill att mina mål ska vara direkt action-orienterade. Att det ska vara någonting jag kan göra. Jag vill inte liksom, för att få den här känslan så vill jag inte ha 5 bakomliggande anledningar som jag förmodligen kommer leda mig till. Utan jag vill ha någonting som jag vet att gör jag det där så har jag gjort det. Det har jag i min daily review. Jag har en rutin varje morgon, exakt vilka inbox jag går igenom. Och sen tar jag en halvtimme och prioriterar min dag. Alltså, och då kan det vara att om jag vill då komma fram till den här känslan på kvällen. Ska jag inte att jag hinner inte göra den här jobbsaken idag. Så jag får prioritera den sen. För de två synkroniserar ju varandra i och med att där ser jag direkt. Och sen skriver jag ut min lista från things. Och stänger ner appen. För då har jag bestämt mig en gång. Det här är mitt huvudfokus. Och sen om listan tar slut, vilket den faktiskt bara gör, jag stoppar nu. Då går jag in i den igen. Och går in och menar next. För då kan jag sitta liksom och just det här att fysiskt sett stryka en sak med kallarna. Jätteskönt. Jag skulle vilja tipsa om en iPhone-app. Ja. Som dyker upp nu. Dels när du säger det här att logga sin tid. Ja. Och sen också det här liksom, vilket mål man ska ha. Som heter Reporter. Reporterapp.com som är utvecklad utav en designer på Facebook, mycket Nick Denton, som har varit känd för sina, liksom, han har gjort jättemycket statistik över sitt eget liv. Som flera gånger under dagen gör, man tar om vilka frågor man vill att den ska ställa till mig som användare. Och så svarar man väldigt snabbt på dem, liksom, ja, nej frågor, eller vilka frågor man vill. Och så får man statistik över tid, hur ofta är man mina barn, liksom så här. Och en av de frågor som jag har är, vad kan jag göra bättre imorgon jämfört med idag? Och då kan jag liksom se att om 19 gånger så tycker jag att jag måste komma i säng tidigare dagen därpå. Men det är dags att börja jobba på det här nu. Jag måste ta flera korta raster på jobbet. Så kan man liksom få hjälp att liksom kvantifiera de här dåliga känslorna över tid. Och den vägen hitta vad funkar, vad behöver jag jobba på för att känna mig bättre när jag somnar. Vad heter ni? Reporter app. Jag tittar på Reporter. Jag kan tipsa om en som heter Habit, som heter Lift. Där man kan bestämma liksom så här, verkligen konkreta saker man vill bli bättre på. Då kan man följa något som heter Productive Change, som är Jerry Seinfeld som har skrivit. Där det handlar om att man vill göra en förändring, man vill få någonting gjort. Och då kan man lägga en kvart om dagen på 4 saker istället. Och där då kommer lite längre på att vissa av målen känns så himla himla stora. Men då lägger en kvart om dagen, som jag har, att jag vill digitalisera hela mitt bildarkiv och alla fysiska bilder på min familj. Då tar jag en kvart om dagen och sorterar det. Och sen när jag har gjort det i 2 månader, då ser jag hur långt det har kommit. Bara för att jag väljer liksom där. Och jag vill inte få det här. Jag vill inte don't break the chain. Jag vill inte bryta den här trenden när jag ser att det kommer någonstans.
Seinfeld har skrivit jättemycket. Det finns massor bra att titta på lifehacker om de break the chain. Jag såg tyvärr att din, tror jag, är slut nu, va? Mm. En sak jag skulle vilja avsluta med. Den här övningen som var så, den är ett mål som ni sa. Kommer du ihåg det här? En sak, någonting som leder emot det målet om dagen. Det är jättelätt att göra den där lilla saken och det kommer leda mot målet. Och det är grymt skönt att känna att man efter liksom, när man tittar tillbaka en månad och ser att jag är fan lite närmare mitt mål. Tänk på det liksom. Gör den här föreställningen också om 6 månader. Ta ett mål. Vill jag känna här borta av den här negativa? Nej, det är fortfarande samma läge. Eller ska jag känna här borta? Ja, jag gjorde en förändring. Det är en grym känsla alltså. Med det så vill jag tacka. Och tacka för alla tipsen. Tack så mycket.